Ja, nu äntligen ska det bli de där tipsen som jag i alla fall efterlängtar varje middag när jag står där. Ulrika Davidsson, du ska visa såna vardagslyxmat som man mår bra av. Ja, det ska jag. Ja. Som håller framförallt också blodsockret jämnt. Mm. Mm. Jag tog med mig, det är alltid att man vill hinna visa så mycket som möjligt på en kort tid. Mm. Men jag tänkte jag skulle visa det som jag tycker är en fantastisk frukost att börja med, som är jättebra för blodsockret. Det är äggröra, det är kalkon, det är lite granatäpple och lite grönsaker. Det här blir man väldigt mätt på och det gör ju att man kanske inte tar den där bullen till fikat på jobbet och så. Ja. Mm. Och därför så är det väldigt viktigt att man äter en bra frukost. Man kan äta bröd. Och här tycker jag att man ska vara angelägen om att köpa ett bröd som verkligen är grovt och gärna innehåller linfrön och solrosfrön och gärna hela korn. Mm. Råg är en favorit hos mig. Det påverkar blodsockret allra minst och det är också väldigt matigt och gott och man blir väldigt mätt. Men sen är det ganska viktigt vad man lägger på. Mm. Så att där också ska mätta. Så avokado med lite rädisor och krass är en favorit hos mig. Och under där har du ingen smör, det ser vitare ut. Ja, jag tog Philadelphia-ost. Ja, det här är ju en fantastisk kombo kan jag säga. Mm. Så det var lite tips med frukost. Och sen ville jag prata lite om vad kan man göra för lunch då, som är lite lyxigt på vardagen och göra matlåda och så. Så att jag har rå broccoli här, eller blomkål här. Som jag river. Och, Det är som ost. Mm. Ja, men det blir som ett ris. Och jag tänkte jag skulle visa hur man kunde göra ett gott tillbehör till en bit lax. Mm. Så jag har en vanlig naturell lax där med bara salt och peppar som jag steker. Och sen så river man bara blomkål så här. Och det här går ju fort, det här är ju liksom snabbmat verkligen. Det jag har gjort här är att jag har hackat rödlök och lite tomater och sen så lite gurka. Så det här blandar jag bara ner i blomkålsriset här. Och sen så ska jag ha lite olivolja på det här. Så, och sen lite peppar. Och lite salt förstås. Mm. Så, och sen blomkål, peppar, salt och så tomater och gurka har du helt i där. Ja. Mm. Och det här är ju lite mat från Mellanöstern. Mm. Och då använder man också persilja. Så att persilja ska i här ganska mycket egentligen. Mm. Och det här med att liksom Tabouleh, ja, precis. Mm. Det här med att välja mat som faktiskt har någon nytta, som verkligen ger energi och inte tar energi. Jämför det här med jasminris till exempel. Mm. Det blir man ofta sötsugen av. Man blir så sötsugen. Mm. Och det här gör också att du klarar eftermiddagen väldigt bra. Persilja, och sen så vill jag gärna ha lite citron här i. Så att jag pressar citron här. Och det här tycker jag är, ja, det är inte bara gott utan det är också väldigt, väldigt snyggt när man ska servera det på. Och det var till laxen som du serverade där. Precis, jag ska lägga upp det här snart. Mm. Men kolla här, vad läckert. Ja, väldigt, vad vacker mat också. Det tycker jag är så viktigt att man äter med ögonen. Jo, men det är ju så. Och sen tänkte jag då ha en lax som sagt. Och sen tänkte jag bara snabbt göra, det här är den snabbaste, enklaste såsen. Mm. Den här passar till vardagen och den passar faktiskt också till en fredagsmiddag eller lördagsmiddag. Crème fraîche. Crème fraîche och lite sån här rom eller kaviarmix. Lite salt. Nu är kaviaren redan salt så man behöver inte så mycket, men lite sådär. Mm. Och sen så blandar vi bara om det. Så då har du liksom en snabb sås. Det ser jättelyxigt ut. Om du hade tagit tiden här nu så ser du, det tar liksom... Nej, det tar, jag vet, vi, det tar 10 minuter så är det... för oss vanligt. Nej då. Sådär, då ska vi lägga upp den här lunchen. Mm. Och jag tänker också på helger sådär. Vad jag gör på söndagar, det är faktiskt att jag lägger lite tid på matlagning och förbereder. Du kan göra en sån här på söndagen så att det är klart. Och bara när du kommer på måndagen eller hem eller om du ska göra en trevlig lunchlåda, så det är faktiskt inte så svårt att laga hälsosam mat och inte lägga ner massa tid. Fantastiskt. Så det där är en tallrik som jag ville bjuda en lunch på. Eller en lyxig middag ser det ut som. Precis. Mm. Och där vill jag också säga, vill man lägga i mer kolhydrater så kan man faktiskt lägga i lite kikärtor. Mm. Och man kan ju också välja, här hittar jag något roligt. Det här är alltså någon ny blandning. Korn och linser som man kokar 10 minuter. Och det kan också vara ett fint tillbehör till det där. Som ett ris nästan. Mm. Ja. Mellanmål på eftermiddagen, behöver man det så tycker jag att keso är ett jättebra livsmedel. Och här kan vi bara lägga på lite goda bär så här.
Och keso är mättande och det är jättebra med bären. Och sen om man nu har lust ska man ju lägga på lite egen müsli som jag har gjort, lite granola. Det här kan ju fungera som både frukost och som mellanmål. Och är det tonåringar som sitter och tittar och lyssnar så är det här också. Det är liksom fantastiskt nyttigt. Poängen med det här är att man inte blir sötsugen utan man håller blodsockret på rätt nivå hela tiden. Ja, men det är ju det. Och det mättande. Gäller liksom att mota Olle i grind lite, om du förstår. Då ska vi se, avslutningsvis så tänkte jag visa någonting som också går jättesnabbt. Här har jag en tallrik. Här har jag squash och en potatisskalare. Så här kan man göra en tagliatelle själv. En egen tagliatelle som man kan servera. Och sen då kan man ju välja sin favoritpastasås fast det då inte är pasta. Här kan man ju lägga i... De är helt råa helt enkelt sådär. Ja, det är raw food verkligen. Mm. Och det här är jättegott, verkligen gott. Man kan ta morötter också om man vill och göra samma sak. Man kan göra rättika. Blanda, det blir snyggt. Jag tar lite olivolja så där och sen så tar jag lite peppar på det här. Och sen så återigen lite salt. Så där. Och sen har jag gjort något gott här. Så här, man måste liksom förbereda lite. Det har stått och doftat här. Ja. Ja, jag har gjort kalvköttbullar eller frikadeller med mycket smak av citron. Och sen så har jag då stekt dem och sen så kokar jag det i lite tomatsås. Du tar bort grädden och sådär? Ja, alltså ju äldre jag blir, men ja, jag börjar känna att jag mår liksom bättre av att äta mer tomatbaserad mat och inte så jättemycket mjölkprodukter. Men det här är ju också en lyxig, tycker jag. Vardagsrätt. Absolut, och det blir man mätt på, det ser man ju direkt. Ja, det blir man. Och sen så lite parmesan på det här. Så, då bra, har man... Båda de här rätterna är ju som gjorda för lunch och middag och matlådor som alla har nu för tiden. Ja, så att så här lätt kan man ju få till det. Wow, och så snabbt men, som du fick till det här, det är fantastiskt. Jo, fast vet att jag lägger inte... Ja, men jag lägger inte speciellt mycket tid i köket, det gör jag inte. Och sen det här med att liksom spara rester, laga dubbel, lägg i frysen, det är inte så himla svårt. Jag menar, idag så finns det väldigt mycket skivat och klart. Idag kan du köpa strimlad kycklingfilé, du kan ha färdiga grönsaker. Så att det behöver inte vara så svårt. Men du är en mästare på att göra de här enkla, lyxiga recept. Jag har faktiskt lagat mycket av dina grejer. Tack för att du kom hit. Tack så mycket. Vi ligger naturligtvis ute på köket.nu.se, förlåt, köket.se, inget annat.